Vänt. Main. Jag är i väntan. Gjorde du det där med flit? Nej! Varför? Du sa ju main! Ja, men sköt ju han! Ja, men kniven bakom mig! Då vänder du ryggen mot kniven! Då! Allvarligt. Kobra! Kobra, inte rushing out! Ett skott! Oh, fan, det är fucking hell alltså! Alltså, kan han dö? It's a noob fight! It's a serious noob fight! Han är inte med dig! Han blev lurad av din egen ego! Jag smokar ner den. Kommer du att kuta fram? Kniva. Han såg det. Han såg inte. Åh, det är så jävla säkert. Oj! Jaha, det var du som sköt mig. Oj! Du inte, nu dör du inte. Jag är kokt i skit. Bra där, en till. Han också. Kom inte där redan, ska jag ringa! Jag är jättehjälp. Pool, han är pool. Pool. Han kommer fram. Du, han fick inte en gång. Du är jävla stressad. Men vad gör du, grabben? Ja, men Gustav, du ska inte säga någonting som blev knivat tidigare idag. Tudda på! Det är över, grabbar. Jag ger kast i backen. Jävla skit.